mamma. Och vad heter du då? Karen, mamma Karen. Ja, så vi kör. Vad ska vi göra? Vi ska dricka pucko. 600 milliliter. 1, 2, 3. Myggorna äter upp mig. Det går inte. Nej, Melvin. Jag sa ju att du skulle spilla. Nej. Hur fan klarar du det? Det är du. Nu dricker jag upp. 27 sekunder. Den är slut. Det här är bara skum. Melvin, inte ens en minut. Melvin, det här skulle du göra på under 8 sekunder. 4. 4? Hur? Nej. Blev det någon straff på eller? Nej. Nej. Vad är det? 2 minuter. Yeah, tryck av nu då. Jag först gjorde så att jag skrattade. Så spottade jag ut. Nej. Vad blev det tid nu då? Då var han på 2 minuter, 42 sekunder och 75 millisekunder. Hur lång tid tog du då? 27 sekunder. Tyst med dig. Och 18. Och nu börjar jag frysa här och... Ja. Så nu får vi säga... Nej. Vadå? Jag tänkte om vi skulle visa. Ja. Tack för att ni har kollat på den här videon. Likea, kommentera och prenumerera så syns vi i nästa video. Hej då!